Jag står alltså här med Break Champion, berätta. Ja du, nu är det väl egentligen över kan man säga. Det har varit kul att haft det här, men samtidigt så är det väl väldigt kul att det ska bli match igen. Så att, men rolig grej att ha så här på ett uppehåll när vi inte har spelat några matcher. Hur viktigt är det med att få igång den här tävlingsinsikten? Alltså det är ju klart det är viktigt. Det är ju i alla fall roligare än att inte ha några tävlingar alls. Sen tror jag att vi är ett lag som är ganska bra på liksom att träna och tävla ändå i vardagen, även fast vi inte har några matcher och sådär. Men det är ju klart det blir en extra krydda att ha det här. Så att nej, bara bra tycker jag. Som du är inne på, väntar då Växjö som du brukar trivas bra mot? Ja, jag tycker de är roliga att möta. Ända sedan tiden i Sirius också när jag kom upp i SSL så känns det som att jag har haft ganska bra stäm mot Växjö. Jag vet inte riktigt varför. Men nej, väldigt kul. Vad tror du blir för matchbild? Ja, svårt att säga. Vi har ju haft en del spelare som har varit iväg på VM och dem också. Och det har varit ganska långt uppehåll så man vet aldrig riktigt hur en sån här matchbild ska se ut. Men förhoppningsvis får väl vi matchbilden dit vi vill och då ska väl vi styra och ställa och ha ganska mycket boll. Och de ligger väl lite på kontring men vi får väl se lite. När det har varit så här långt uppehåll så vet man inte riktigt vad man har att vänta sig. Sista matchen innan jul, hur viktigt är det att få med sig 3 poäng? Ja, alltså det är klart det är viktigt. Det är viktigt att vinna alla matcher men framförallt så här innan jul. Det var precis som innan uppehållet där också när vi mötte Sirius. Det är väldigt skönt och gå på ett litet kortare uppehåll eller som det var nu ett lite längre med en vinst i bagage. Det blir skönare då om man kan ha en lite bättre ledighet. Så att, nej, det är klart det är viktigt och sen är det viktigt att vinna mot Växjö också som kan vara en kandidat till slutspelet sen.